Får ingen höra. Hallå. Gud, vad snyggt. Var det snyggt? Ja. Okej, okay, ja, men nice. Men gud, vad ska jag säga? Vad heter du? Nej men gud. Ja men ja. Jag heter Josefin Björkman och jag är 27 år och jag tränar här på MPC Luleå och har gjort det sedan det öppnade i september 2021. Jag tränar ju ungefär 4 gånger i veckan och jag tränar som fokus på styrkelyft men även mycket på byggning, så vad man kallar powerbuilding egentligen. Och det har jag gjort i några år. Jag började träna 2017, men det tog ju som ett tag innan man kom in på spåret liksom och träna kraftsport lite mer. Utan först var det som bara man ville gå ner i vikt och sådär. Som de flesta vill när man börjar träna. Och det tog väl inte länge när man förstod vad man gillar och lyfta tungt och sådär. Så det här är väl sysslat med då sen dess, mer eller mindre. Och sen så har man väl egentligen lärt sig mer och mer för varje år att man sköter kosten bättre, sömnen bättre och så vidare. Så nu är man väl egentligen i sin bästa form. Det blir inte bättre än så här. Nej, men så det är väl egentligen, det är väl typ så jag tränar. Och min träningshistorik tidigare var noll. Alltså jag har inte tränat som barn, jag har typ testat sporter och sånt. Men jag har ju som inte tränat, jag var inte ens med på skolgympan liksom. Så idag tänkte jag köra, det blir marklyft. Och sen blir det lite överkropp, mest rygg. För att jag älskar att träna rygg. Och nu har jag redan kört bänkseminarium med Josef. Så jag är lite trött egentligen. Men jag ska göra mitt bästa ändå för att leverera ett bra mark- och ryggpass. Så bara hänga med. Undrar om jag bara ska sätta upp det här håret bara lite så. Markfrippen liksom måste man ju ha. Den varierar. Jag tycker inte det finns någon klockren. Men så långt bort från ansiktet som möjligt. Så. Ja men fan vad kul. Alltså, det här ska bli jätteroligt. Då går vi ut. Jag har som alltid min hörna. Det jag kör i. Och det är alla längst bort så... Gå dit med en gång. Det känns som att när man håller på med styrkelyft ett tag så har man som, man vet som vad man själv behöver göra för att värma upp. Men alltså jag tycker ändå att det ser alltid så mysko ut när man håller på med alla övningar. Och ja, nu är jag ganska uppvärmd redan. Så jag vet inte hur många mer liksom så här konstiga rörelser jag måste göra innan. Men egentligen att bålen är uppvärmd. Den värmer upp lite, det första jag gjorde där. Sen så vill jag egentligen ha, nu är jag uppvärmd i ryggen sen bänken tidigare. Men annars värmer upp det också. Se till att aktivera baksida lår. Fick jobba med leg drive i bänkpressen. Så jag känner också mig ganska uppvärmd där egentligen. Så det är liksom bål, ryggen, baksida lår. Och sen är jag ju även uppvärmd i axelpartiet och så redan, så att jag tänker att jag ska nog börja bara lyfta med en gång. Och då kör vi inte mot spegeln, utan då kör man åt andra hållet. Alltså jag brukar ju lasta med rött. Jag vet att det där är lite olika, typ att folk, vissa kör med bara blått. Snubbar kör med bara blått har jag kommit fram till. Och det är väl för att det ska se mer liksom maffigt ut, men jag kör med rött. För att det passar bättre med mina kläder. Så hade jag haft på mig något blått hade jag också kört med blått. Men idag blir det rött. Vi ser en liten klämma. Det är som en liten skattjakt här på såna här klämmor ibland tycker jag. Något så. Alltså ibland kör jag nästan typ... Men som sagt, min hörna är alltid där. Ibland får jag nästan gå ett helt varv och hitta de jag vill ha. Vi kör första uppvärmningssättet. Alltså målet är egentligen att alla repetitioner ska se likadana ut.
vilket jag absolut inte sysslar med. Men det är målet i alla fall. Sen om man följer det eller inte. Så att jag brukar börja med 70, gör några repetitioner. Och det för mig är liksom ganska långt ifrån mitt max. Så att, men stången först, 70 sen och så, ja, så bara lastar man på. Jag brukar typ hoppa med 20 kilo ungefär för varje lyft så att inte uppvärmningen tar för lång tid. Alla gafflar är upptagna. Alla, alltså vad kallar man det? Jag vet inte vad det heter egentligen, men jag kallar det för gaffel. Mm-hmm. Men de man lyfter upp vikterna med, så jag får jobba old school. Bra litet hack. Använd en femma, lägg den bakom eller framför och så rullar man bara upp. Skiffla på vikten, ta bort den. Alltså när jag tränar så är jag typ alltid i min egna värld. Så nu blir jag typ så här att det blir som så tyst. Jag vet som inte om jag ska måste tillägga någonting. För att annars så går jag ju bara runt och lyssnar på musik i min egen värld liksom. Nu hör man ju alla tankar liksom. Nej men alltså så här är det ju då. Att jag har ju ett program som jag får av min coach. Och nu har jag som börjat på vecka 1. Jag har inte tränat. Alltså konsekvent på, eller regelbundet kan man ju säga på några veckor. Typ en månad. För att livet typ. Nej, och så nu ska jag ju då börja. Och då är jag väl kanske inte mitt så här super toppform liksom så nu. Så jag ska bara göra det som finns idag. Och det är då ska jag göra i mark en etta på. Jag tränar ju med så här RP-system och då är det en etta på 1-7 som man säger. Så det, då ska man som ha 3 repetitioner kvar i tanken. Och då gäller det att hålla på det. Inte göra som de flesta gör. Och alltså även jag själv har ju såklart gjort det. Man tar det inte för vad man egentligen har utan man tar det för vad man vill göra. Alltså jag när jag ska träna då kollar jag ju typ innan bara, ah, men okej, vad ska jag göra idag? Så bara vet man ju som hur schemat lyder. Och sen så kan man ju kanske börja föreställa sig en vikt man vill köra. Men sen om det faktiskt är rätt RP eller inte, ja det är ju det var ju det då. Men jag tycker ändå att jag brukar hålla jäkligt bra på det där. Särskilt nu i början då på ett träningsblock, då vill jag ju absolut hålla nere liksom det. Så att nu ska vi vara ärliga med oss själva och det kanske blir typ kring, ja, kanske 150 typ. Alltså jag försöker att inte hoppa de här 10 kilorna som jag brukar göra. För det tar så jävla lång tid att värma upp då. Och jag hinner redan, alltså jag är ju redan lite trött ja, efter bänkgrejen. Så att jag tror att jag ska försöka hålla det lite mer 20 kilo typ i hoppen. Så vi kör till 130 nu istället. Jag brukar säga ibland att det är jobbigt när man är stark. För då måste man hålla på och lyfta så mycket vikter. Inte bara när man tränar. Men när de ska på också. Hur fan andfådd. Redan av det här. Ja. Det känns lite som när jag försökte häromdagen. Mina AirPods tog slut batteri. Jag tränar ju alltid med musik. Och så drog jag in det här gamla OG-sladd-headsetet. Men då, det var också när jag markade. Och då började det bara hänga här framför. Och fladdrade och jag bara nej, alltså absolut inte. Då slet jag av det kan jag säga. Jag brukar vänta lite med att ta på mitt bälte. Så jag får ganska mycket träning innan utan bältet. Men det är bara så här personlig preferens. Jag brukar säga att den enda matten jag kan det är så här barbell mathematics. Men alltså inte ens det nu när jag klovar annorlunda än vad jag brukar. Det är jobbigt att prata mellan sätten. Jag bara, men ska jag ta med någon fråga typ så kan jag ta det mellan sätten. Och så bara mellan sätten bara. Alltså det märks verkligen när man har tränat så här ändå typ styrkelyft ett tag. Och inte, alltså nu, för även om jag säger att jag tränar typ byggning och det så är det någonting jag inte tränar. Då är det att jag tränar ju som inte kondition på det sättet. Så att jag har ju som inte ett skitbra flås. Men det är som inte målet heller med min träning. Och sen brukar jag tänka så här. Alltså just med vad man vill göra och inte med träningen. Typ som för mig, mitt mål, det har ju varit länge att alltså just det är inom styrkelyft och det att kvala till SM. Och ja, det, jag har velat det i några år. Men det är inte bara jag som blir starkare utan alla andra liksom. Så att gränsen klättrar ju och då är det bara att hänga med liksom. Så att jag har haft det målet i sikte länge och då är det som att då är det som tar det mesta av mitt fokus.
Sen älskar jag också byggning och, som jag brukar säga, ser ut som att jag faktiskt tränar. Så att, den delen gillar jag också, men då är det ändå så här, kondition, det är som en tårta. Man tänker alla tårtbitar har redan gått åt. Så jag kan som inte ta ännu en tårtbit till kondition. Eller som om jag hade velat hålla på med typ olympiska lyft som jag tycker ser jättekul ut. Så att då får man som välja hur man vill portionera upp de här tårtbitarna. Och för mig är det ju då styrkelyft och bara byggning liksom. Så att ja, så min tårta ser ut. Nu får bältet åka på, för nu tänker jag, nu har inte jag så många lyft kvar innan ja, jag är uppe på min toppvikt för dagen. Satt lite tajt det där bältet. Min 150 nu som jag sa tidigare, så det är ganska bra koll där på vad man kan förvänta sig av sig själv och inte. Jag måste göra någonting i sättvilan. Jag ställde en frågeställning på min Instagram. Mutade samtliga kompisar, ni måste ställa en fråga. Så att det inte blir någon frågor i frågelådan. Så att det här är ju 100% mutningar som står bakom frågorna. Men det är ändå bättre än att jag ställer dem själv. Men typ den första frågan jag fick, det är hur håller du uppe motivationen? Och för mig är det typ att jag tänker inte ens på om jag gör det eller inte, utan jag går bara och tränar. För att jag tycker genuint det är roligt och ja, jag brukar säga det, jag har två hobbys och träning är en utav dem, så att det är klart jag måste lägga tid på det liksom. Egentligen bara att jag tänker inte på det alls, utan motivation tror jag som att det kommer komma och gå, men för mig är det som, min motivation är att jag vill bli bättre på det jag håller på med och mitt intresse. Så att ja, då är det bara att ägna sig tid åt det och då tänker man inte så mycket på hur det känns, utan man går som bara och gör det. Det här är ju typ redan svaret på. Vad fick du att börja träna? Ja, men det var ju som sagt, jag ville gå ner i vikt. Sagt och gjort. sen har jag fått frågor här som är lite mer typ inriktade på kost. För jag skriver som, ja, men kost och träning. Då är en fråga här, hur många gånger äter du om dagen och hur mycket tänker du på vad du äter? Svaret är, jag tänker inte. Alltså jag tycker att jag inte tänker mycket på det. Men när jag pratar med, alltså en vanlig, som jag brukar säga, normie, en mugglare som inte kanske fokuserar på alltså träning och kost och så, då förstår jag, för jag har blivit så hemmablind, men då förstår jag att okay, jag har ändå ett visst speciellt tänk kring det, men för mig är det så per automatik efter man har hållit på med det ändå i några år, visserligen mer noggrann typ senaste åren, men som sagt, alla delar kommer inte direkt med träning och kost, utan jag tycker det kommer som år per år, men då har det som ändå, jag ändå hållit på med det ett tag, så att ja, man blir ganska inrutad. Men det är egentligen att jag tänker typ mer på att få i mig nog med protein. Och ja, sen är det liksom att jag vill äta tills jag blir mätt. Och så vill jag gärna äta. Jag äter gärna större mål färre gånger än att gå små och äta hela tiden. Sen får jag nästa fråga. Ska du tävla inom fitness någon gång? Och det har ju som lite med det där med kosten. Mitt svar är att jag, alltså träningen är ju, jag tränar ju prestationsmässigt framförallt. Och då är det som, ja, då äter jag för att kunna prestera och inte vad ska man säga, inte tvärtom, men att mitt fokus är inte på att jag ska se ut på ett visst sätt, även fast jag gillar att bygga på muskler och så, men för att jag ska kunna göra det och för att jag ska kunna liksom bli starkare och ha energi under passen, då försöker jag, vad ska man säga, då försöker jag ju tänka på det sättet, vad ska jag äta för att ha energi och inte vad ska jag äta för att, ja men, hålla en viss fettprocent eller ja, men ha ett platt mage eller någonting sånt, utan det är liksom, det kommer, alltså vikt kommer och går, fluktuera, hallå? Fluktuera tror jag man säger, fluktuera liksom med tiden, och för mig är det så här, det är helt naturligt. Sen typ nu när jag skulle tävla senast, då, ja, men då var jag tvungen att gå ner lite grann för att passa i viktklassen, och då, så här, då får man anpassa sig efter det. Och det är ju bara under en tidsbegränsad period, så att ja, det är jag villig att gå med på. Men det har att göra med det här med fitness, just hur man måste tänka på när man ska tävla i det. Jag vill inte lägga så mycket fokus på kosten som man måste göra, helt enkelt. Det är mitt svar på det. För att min träning handlar inte om det, hur jag ser ut. Och sen så vill jag hålla mig inom styrkelyft som är mer än inom IPF
som det heter då, det förbundet som är alltså antidopingförbund, och jag vill hellre hålla mig inom en ren idrott. Jag väljer att hålla mig också på den sidan av styrketräning och tävlande, om man så säger. Ja, det där var ju typ 5 minuter från det där svaret, så nu borde jag kunna köra igen. Alltså jag glömde att jag måste filma till min coach. Så det ska jag göra. Alltså jag har kollat på ett stativ, men jag har inte köpt det än, så jag har en sån här budgetlösning. Som är då vattenflaskan, kameran så här, filmat snett från sidan, snett framifrån alltså. Och ja, jag tror att alla mina alltså, klipp är filmade från den här hörnan, från den här vinkeln. Så jävla trist och informigt, men det är så jag kör. Så nu när det är överstökat så har jag redan tjuvkollat och vet att jag ska köra 4 år nu. Då, ska jag, alltså, då får jag samma där igen, välja vikt själv. Och jag tror att jag ska köra på... Jag kommer hålla nere vikten. Eftersom att som sagt det är första veckan så vill jag ändå köra någonting som är lagom belastning. Ska vi se, men typ en 130 kanske? Det är lite lalligt, men som sagt en lugn start. Han blir osäker hur många reps det var. Jag bara, vänta nu. Alltså jag har så många gånger gjort fel så här. Ja men repsantal. Det är som jag läser mitt schema. Och jag bara, jo men det där ska jag göra idag på gymmet. Och sen kommer jag till gymmet och sen så gör jag någonting annat. Alltså då kan jag ha läst fel så här. Alltså, många gånger det blir så här, bara, men då skitsamma. Då kör vi vidare kommande veckor på det. Jag har en fråga här. Bästa marktipset för att maxa allt man kan. Alltså det blir lite så här... Det blir lite svårt att svara på som kort sådär, för att det blir lite hur långt ett snöre fråga, men bästa marktipset, träna mark. Det var ju som Josef sa, jag blir inte bättre i mark för att jag tränar inte mark, så jag menar det säger sig självt. För att bli bra på något så måste man träna det, och sen får man ju justera, vad ska man säga, ditt stimuli, hur mycket du tränar, din volym. Alltså den totala mängden, och då kan man ju portionera ut det, hur många pass i veckan och eller vilken total mängd man kör när man väl tränar. Det handlar ju som sagt om det totala, och vissa behöver träna mindre, vissa behöver träna mer för att kunna gå framåt i träningen. Det är väldigt så här individuellt, så att jag kan som inte bara svara på det med rak arm sådär, att vad man ska göra och inte för att maxa. Men fan, träna mark, vem vill inte träna mark? Alltså det finns en bild som är så här. Typ ett citat, då är det någon så här gymbro som har sagt bara, there is no reason to be alive if you can't deadlift, typ. Och alltså, he's not wrong. Så att, ja, träna mark. Alltså, klipp bort flämtningarna. Bara... Fy fan. Som jag sa tidigare, att jag har ju en coach som jag får programmering av. Och det är mer som styrkelyftsfokuserat. Sen själv så har jag valt lite mer vad jag kör för komplement, som man så säger. Det. Så det har jag skrivit ner här. Och som sagt, nu blir det lite mer ryggfokuserat idag. Alltså, jag ska säga, är någonting som faktiskt... Typ under senaste år, som jag sa, att man tar med sig en bit, en till pusselbit för varje år inom träningen. Och nu har jag ändå hållit på ett tag, så man hoppas ju att pusslet börjar bli klart snart. Men då är det faktiskt senaste året för mig att jag har, alltså 2023 som var, så var jag jäkligt noga med min bollträning. Och det gav bra utdelning. Det har gjort stor skillnad för mig också hur lyften känns. Alltså knäböj och även marklyft. Att man förstår hur viktigt det är att arbeta med bålen under lyftet. Men även att det är viktigt att som nu när jag ska köra som sen plankan typ. Det är så här, ja, plankan är väl inte skit. Sexy liksom övning. Ganska basic, men det gör jobbet. Så att de övningarna har jag som valt ut. Och då skriver jag ner vad jag kör varje block och sen så... Ja, så håller jag mig till det. Någon gång varierar man om något är upptaget, alltså någon maskin eller så. Men annars så kör man som bara på samma. Så
konsekvent träning är vad som också ger resultat. Nu ska jag köra en till fyra. Sen ska jag egentligen köra en till, men alltså jag är lite trött efter bänken, så jag känner att jag skippar som hellre det och kör med byggning istället. Just den här gången blir det lite speciellt. Alltså är det en så här gym-ick jag har, då är den stången i marken så här, liksom man lägger den i en perfekt position och sen börjar den ändå så här smyga sig mot den. Det gillar jag inte. Det är en riktig gym-ick för mig. Undrar om det blir bra vid den där maskinen. Jag tror jag kör där istället. Jag tänker nu när det är som när de används som där jag brukar köra på. Jag går dit istället. Jag tänkte säga vad det här med typ att använda remmar och inte, för det tänker jag att vissa är lite osäkra på kanske hur man ska göra och inte. Men det finns ju som ingen rätt eller fel, men om man vill, det är som åter, vad vill man bli bra på? Och vill man bli bra på en typ tävla i styrklyft som jag vill, där marklyft är en gren och den ska liksom tränas utan remmar. Då brukar jag ju så att jag, som man kanske såg tidigare då, använder remmar först bara för att spara på händerna tills jag kör mina arbetssätt och kör jag allt utan. Om det inte är 10 rappare, då gör jag inte det. Men sen när det gäller andra övningar, ryggövningar, då brukar jag använda remmar för att då har jag liksom redan nött ut här. Och då tycker jag som att men det räcker där. För nu är det med att jag vill ha kontakt i ryggen och så vill jag träna tungt. Så då gillar jag att använda det. Nu känner jag pump i latsen. Med 3 set här, så det är mest där liksom ryggträningen är. Sen nu har jag liksom fått göra den här rörelsen. Och då vill jag också få göra sen den här rörelsen. Så ett set till av den här, sen kommer jag gå på en rodd. Så får jag med både den här och den här rörelsen. Som man behöver för att bygga en bred rygg. Gud, jag bara gick och gömde mig här bakom. Så kul, för att när jag kör tungt som när jag tidigare körde mark, då brukar jag alltid lyssna på rockmusik. För att känna sig lite cool, lite test och så här. Nej, men det är bara en vibe liksom. Men sen nu när jag lyssnar på, när jag typ bara tränar rygg, såhär disco, då vill jag bara lyssna på såhär musik man blir glad utav. Då är det min lista 40 dunk som gäller. För den blir man bara glad utav. Passar perfekt. När passet börjar rundas av. Jo, jag bara rundas av, men det är lite kvar. Sen nu är jag klar, men nej, jag vill ha den där sista repetitionen. Så, det var 12. Ingen jävla lall att hålla på och dra tillbaka på set och reps. Då blir vi inte större. Det roliga med min ryggträning är att jag försöker egentligen hålla ner den lite grann. För jag tycker att jag har redan byggt så bred rygg som jag tycker, vad ska man säga, jag behöver. Men det är så jävla kul att träna rygg, så att det är som lätt att man fortsätter. Som jag sa, så kör jag ju 2 pass vecka med böj och benkomplement och 2 pass med mark och sen lite mer överkroppskomplement. Och då är det som rygg blir som mer fokus på en av dagarna, så det är mer som armar och axlar på andra.
överkroppskomplementpasset för att det inte ska bli för mycket. Som jag sa, jag har ganska tränad rygg redan och det är faktiskt svårt då, när jag är så lång också, det är så svårt att köpa kläder som passar. Det är faktiskt helt brutalt, typ blusar och sånt. Gå bort. Bara stretchiga plagg. Så att ja, jag vill inte göra jobbigare för mig själv, så gud vilken casual flex. Men det är faktiskt sant, därför köper jag mer stretchiga plagg och chillar lite med ryggträningen. Jag vill fortfarande kunna gå igenom dörrar liksom utan att bara... Då är det dags för en roddövning och nu behöver vi inte flytta oss långt alls, utan det är bara till den här. Så som sagt, för varje träningsblock jag har, som då min coach lägger upp, så är det amen, ungefär 4-5 veckor det blocket brukar bli. Och då kör jag samma komplementövningar också under de 4-5 veckorna. Sen inför nästa block, då brukar jag byta ut någon utav dem för variationens skull. Men sen är det lite också så här, som jag sagt tidigare, att man ska vara konsekvent med det man tränar. Och om jag börjar, kan man säga det här med variablerna, att justera och flytta och ändra. Och om jag ändrar på alla samtidigt, alla övningar, då kommer inte jag kunna veta vilken utav dem som gjorde mig bättre eller inte. Så att då brukar jag ändra på en övning åt gången och sen utvärdera efteråt och se om det är något man vill ta med sig sen eller inte. Standarden att det har läckt lite vatten i. Fan! Då kör vi rodd. Jag ska inte börja flexa. Ska se till att ha en ordentlig pump innan. Och det är samma här, liksom fokus, kontakt och att vi får ta i. Någonting teknikmässigt som man kan tänka på när man kör roddar. Det här är en liten regel att armbågen ska passera midjan här. Så jag vill inte se någon sån här... utan liksom, tänk på att armbågen ska kunna passera här. Sen absolut att man kan bli utmanad i sista repsen. Det är bara bra. Men det brukar jag försöka tänka på, att välja en vikt som tillåter mig att ta i men ändå håller god teknik. Nu har vi roddat klart för idag. Nå, vad gör du då? Jag har tagit upp några lappar och tillbaka. Vad säger du? Det gick bänk på seminariet. Det gick jättebra, förutom att fan var Josef grillen. Alltså, jag visste ju att han skulle vara tuff. Men det var, när jag äntligen fick ett bra, då kände jag bara yes, we're on to something. Men faktiskt, det var givande. Jag fick liksom justera en del med typ med, ja, men, fotplacering. Även fast jag fortfarande där är lite så här, jag vill ju gärna ha dem lite längre bak. Man tyckte det skulle vara fram lite grann och sen skjuta längre bak. Så sa han att jag var snett också. Och det men det kanske jag gör. Ja, och jag bara så att jag, nej men så att det ska jag försöka tänka på. Sluta vara sned liksom. Alltså han gillar att kritisera. Ja men ja, alltså men jag har ju ändå alltså följt han ett tag och så där, och det var det jag sa till folk nu. Jag bara ja, men nu ska jag på ett seminarium. Jag bara, de har mer som håller i det, och jag bara ja, det är liksom en så här bänk. Jag bara, det är en styrkelig profil typ. Och så sa jag det och så jag bara, ja, han är som lite, hur på att säga, känt för typ att alltså kunna säga så här rakt på, det här ska du ändra på punkt. Och inte säga ja men jättefint, utan liksom så här, fan, det här, sluta upp med det där liksom. Och det tycker jag är så jäkla kul, så att jag bara, ja. Alltså, han håller med 7 gånger igår när vi spelade in. Så här, och igen. Fan vad tajt det här, varje gång. Fast du är ganska rörlig ändå, alltså ifall jag ska göra det där.
Okej, nu var jag mycket bättre, men jag har på riktigt stått och hållit på med den här. Hår nummer 5 är vi uppe. Nej, men alltså, jag... Det var givande, alltså det var ju det. För att, som sagt, jag menar, hur ska man annars veta vad man ska ändra på om ingen säger det? Så att ja. Är ofta du presenterar dig med Instagram-namnet? Nej, men jag dör. Alltså, vet du när jag skulle skicka till dig, Sandra, när hon skulle filma? Och så frågade jag, visst vet du vad Josefin heter efternamn? Och så, vet, så började hon med så här, Josefin.björkemalm med 2 A och 2 R. Och så tagga mig. Än på slutet i Josefin. Men det var Instagram-namnet direkt, inte efternamnet. Men det är ju det nya du vet nu för tiden när man döper någon i kyrkan. Då presenterar man med kommande Instagram-namn, Snapchat-namn. Det är så gammalt. Då är vi klar här. Det viktigaste är så att vila. Fy fan vad man kommer få skit om man säger det här. Det viktigaste är så att vila. Ser bra ut. Alltså, lever upp till bimbo-stämpen man har när man har blont och lös hår. Sminka sig. Det är bara att embracea det. Nu ska jag köra militärpress. Och det är ju som vad jag räknar lite mer till typ en basövning. Så även om det är axlar som tränas så vill jag ändå köra den nu efter rygg och innan biceps. Eftersom att, ja men som sagt, en basövning ändå. Och det kommer inte vara några så här maffiga vikter som lastas på här inte. Utan börja stabilt med stången bara. Det är ändå 50% av mitt max. Big girl weights åker på. Har man ändå tränat så pass länge som mig så har man kanske varit också så här skadad i några perioder och fått köra med såna här vikter. Så mitt ego är lite över det. Det är liksom är bara bröstaren. Men gud, jag kanske skulle ha hur trött är jag? Tänkte säga jag kanske skulle ha maxat nu. Ja, jag känner efter hur det känns. Men gud, också jag tar det lugnt i början på träningsblocket, sen ska vi maxa. Tror jag sparar på den där maxningen. Nu börjar jag så här igen. Jag vill bara vibe. Jag har så bra musik i mina lurar. Alltså, jag undrar genuint alltså, vad folk tror att man lyssnar på när man, alltså, när man tränar. Alltså, för jag tror att jag typ glider runt med lite resting bitch face och ser lite hård ut. Men så lyssnar jag egentligen på lite så här skämmig musik som bara är så här aspeppig. Kolla mig runt så man inte baxar någons utrustning, men jag tror inte det. Jag känner att jag börjar bli lite trött för att hålla låda. Men något jag annars är bra på. Men nu så har jag skrivit här biceps curls och nu har jag skrivit triceps. Dock så kommer jag köra sidolyft däremellan. Jag har inte angett reps där eftersom att jag gillar typ mer att bara köra på känsla där. Alltså så att man blir trött i armen. Och då kommer jag köra det. Och sen kommer jag avsluta med plankan. Så det börjar ta sig nu här, passet. Jag har varit här några timmar. Fy fan, 5 timmar. Tur man trivs att vara här så. Det gör inte mig någonting.
Ja, men alltså det är som en total man går på då. Och det är ju alltså vad man har gjort totalt i de... Ah, sen dag. Aj. det är vad man får. Men får jag liksom... Då gör jag tre lyft då i styrkelyft i tre olika grenar. Och det du lyfter mest i varje gren, de kilorna räknar man ihop till en total, så de tre lyften kombinerat vad det blir. Och den totalen är ju då för den viktklassen jag vill köra i, eller jag har tävlat i tidigare. Det är minus 76 viktklassen och det är 410 total. Jo, 410. Och jag gjorde 390 nu på DM som var i november. Och jag tänker att kapacitetsmässigt så borde jag nå dit i år om de inte höjer något mer. Men det, alltså, det får de fan inte göra. Alltså nu vill jag kvala i år. Det är så jävla kul för att som jag sa tidigare, att så här, ja, men det är inte bara jag som blir bättre, det är även andra som blir det. Och jag vet att Josef har sagt att SM, alltså den, that one hurt me. När jag lyssnade på någon podd, jag lyssnade på hans podd och jag tror att det är något avsnitt han sa så här bara, ja. Bara SM, kvalgränserna finns inte till för att det är du som ska kvala in, utan det finns för att liksom, de bästa i landet ska kvala in. Och jag bara, jag fick bara brösta den, jag bara, det är fan sant. Så att, då vill man bli en av de bästa och det är liksom, det är typ, det, därför det är ett mål för mig. Så, för att, ja men bara för mig räcker det. Jag har liksom inte någon ambition om att bli bäst i världen eller någonting, utan för mig personligen som liksom var den som, ja men, skippade skolidrotten till och med. Och avskydda och röra på mig och så vidare. För mig är det som bara stort mål nog att jag som vuxen då kan kvalificera mig som en av landets bästa lyftare. Alltså för mig räcker det att få lyfta bland de alltså andra som är liksom bäst. Så att ja, det är som mitt mål. Så att det är en liten bit kvar. Men jag känner att det borde gå i år ändå. Alltså hade inte kameran rullat, jag vill ändå verka som en anständig person, då hade jag dragit någon så här sys-moment och bara... alltså, jag vet inte, jag lyssnar på hardstyle också, det bara, då blir jag bara så taggad på bara... så jävla mycket. Det var ju tur att jag ändå inte gjorde det nu. Det där måste ju vara någonting som alla tjejer gör när man tränar. Dra i leggingsen mellan sätten så här, upp med strumporna. Tippa till håret, sport-BH:n. Biceps, det får räcka för dagen. Men det är som sagt, det här passet blir lite mer fokus på rygg. Och så är nästa pass lite mer fokus på armar och axlar. Och sen, alltså samma där med vad som gäller liksom överkroppsträning. Varför jag också ville visa nu överkroppsträning, det är för att jag tycker att det kan vara lite underrepresenterat bland kvinnor generellt. Och jag tycker att det kan vara kul att visa också att så här, det är inte bara så här. Jag hade lika gärna kunnat köra benpass med Jossan, men jag känner att, som sagt, det är lite underrepresenterat och jag vill gärna visa att det är, liksom, det är jävligt kul att träna överkropp. Vem vill inte ha en maffig rygg liksom? Det där blev nästan en så här snubbe som sitter i soffan med en tjej och så här, lägger armen lite diskret. Men casual flex. Okej, nu ska jag sluta lalla och köra vidare. Så samma här som i hammer curlsen när jag körde, fokus, kontakt. Och så räknar jag som inte repsen på det sättet, utan bara fokusera på att få bra kontakt och pump. För att träffa hela delen av triceps, så glöm inte att köra även
inte bara pushdowns utan ovanför overhead triceps extensions, så säger man. Så att det kommer jag köra på mitt pass när jag kör lite mer armfokuserat. Men nu så kör vi för bara pumpets skull. Så jävla gött, man ser ju. Ser lite pump nu. Fan, nu är det god pump. Vänta, jag måste ta bort håret. Det är som framför spegeln. Liten egen show. Nu, näst sista övningen. Fan, bra. Bra ljus här. Jag har dock fått lite kritik på att jag inte vet hur man spänner sig, men det kan jag säga alltså öppet själv att jag ja. Jag jobbar det som jag tycker ser bra ut, men alltså jag hade kunnat motta lite tips nästan. Gud, fy fan vad test och moment. Nu måste jag mata vidare. Jag sa det, alltså, även om jag är bra på att hålla låda så börjar jag bli lite, lådan börjar, men jag var tyst nu. Länge så? Har inte du vetat det att jag kör jävligt långa pass? Tänk på det. Nej, men du kanske inte är här så, alltså, så länge på samma gång. Men det är ju alltså, det är någonting, alltså, om jag fick en krona varje gång, någon bara, hur länge du tränat? Jag hade varit rik. Men alltså, hon köttar på så mycket med kameran och bara, bara dribblar över hantlar och så här rullar och allting och bara lagom med en per år eller en var fjärde år som jag gjort tidigare. Vi får se. Ja, men tre eller fyra skulle jag vilja säga. Så det är tre eller fyra. Kör fyra ihop. Ska du köra då? Men för du sa ju typ jag håller på att jobba över en tillbaka till styrkelyft så här. Ja, exakt. Så då måste det gärna gå bra, tänker jag. Att jag får tillbaka till hjärtat. Det är klart, jag kommer inte ha kredit på det. Ja, 100%. Det är egentligen lite lalligt med bara 30 sekunder. Jag kan köra en minut, men då blir det inte tre set. Så, jag har skrivit tre set. 30 till 60 sekunder per set. Så det var lite lalligt nu med 30, men ja. Sen brukar jag ju så stretcha också. Det gör jag också, och det är, men som jag sa tidigare, det här med att det faller någonting, en till pusselbit på plats varje år. Någonting jag också började med under förra året, det var att verkligen stretcha efter varje pass. Så delvis det här med bollträning, men också stretcha. Och det är för att jag tycker att det känns bra för mig att göra efteråt. Och hjälper mig med liksom flexibiliteten även när jag tränar baslyften. Typ komma lätt ner i djupet i knäböj och vara mer flexibel i inte lika stela lats när man tränar bänkpress och marklyft. Och så vidare, så det tycker jag har hjälpt mig. Så, det är inte dumt det här när man börjar bli klok och äldre och okej, men det där var mitt överkroppspass och jag hoppas att ni tyckte om att kolla det. Och följ NPC Gym på Instagram och mig också, Josefin Björkman, som jag sa till Christian, Josefin Björkman med två A i Björkman. Så tackar jag för mig.